Jag ska beräkna vad A är så det jag får börja med att göra det är att subtrahera 4,8 på båda sidor. Så får jag Lg lika med 6,7 minus 4,8. Får det till 1,9 Lg A är lika med 1,9. Sen tar jag 10 upphöjt till så får jag A är lika med 10 upphöjt till 1,9. Ungefär lika med Sådär. 79,43.